Men min taktik nu försöker jag sätta det på min sida. Ja, det är skitjobbigt att försvara mot dig när du gör det. Du hade ju pressen hela tiden i matchen tycker jag. Jag var rätt för defensiv. Ja, då vågade inte jag gå på så jag försvarade mig jättemycket. Det var bra, jag kände jag var stressad hela tiden. Det är skitsmart. Jag var det var typ bara en gång sedan jag fick in den här växla runt. Och då var de här dött liksom. Inte alls. När bildanleken var så jag trodde jag hade det. Där kommer någon. Det är dags att göra ett GF1 punch-out-film. Alla sköna knytnävar och sparkar. Var det knät eller? Nu kan jag nästlas in och ta pungen i alla fall, de där jobbiga. Halva tiden. Är det någon som har det? Riktigt. Snyggt! Ja, jag vet inte. Var det krumpan in den där på vänster? Ja. Det ska vi ta. Men Fredrik. Ja.